Hej, varför inte jag ett litet besök i Jonsele? Lotta heter jag och driver sedan 6 år tillbaka en liten verksamhet i centrala Jonsele. Där bland annat erbjuder boende. Jag har ett hus här som jag hyr ut med 6 platser. Och vi har även 2 hus till i norra delen av Jonsele som heter Gulsele. Och där kan man även bada och ta ett litet härligt svalkande dopp i Ångermanälven. Mer än det så erbjuder jag även catering. Jag gör bröllopstårtor bland annat och lite andra specialtårtor till födelsedagar. Och andra tillfällen som är värda att fira. Jag har en liten egen butik här där jag säljer tårttillbehör som ni kan göra egna tårtor och bakverk. Och även lite heliumballonger för att skoja till festen lite extra. Inom kort så kommer jag även att erbjuda träning då jag är utbildad internationellt licensierad personlig tränare. Och jag har därför byggt min egen liten studio här där jag kan hjälpa er att nå era mål inom kost och hälsa. Och så kommer jag även att kunna erbjuda massage inom en väldigt kort framtid. Välkomna till Jonsele!